till hans ord. Kvinnan kom till Sykars brön, där hen mötte livets sön. Många trängte sig om han, far och döde vid Guds land. Så tvar bara Jesus underbar. Lazarus i graven var, folket sörget väntet svar. Jesus kom, de sa för sin, Guds sön gav liv igen. Din frälser man,